Stefan Romar, MMA-nytt här i Rom för EM i MMA. Bredvid mig står EM-debutanten Andreas Knutsson som tog hem en domslutsvinst mot Tyskland. Berätta lite om matchen. Ja, den gick precis enligt gameplan. Jag gick ner för att gick in på att ta ner honom och det gjorde jag. Första försöket gick dock så där och vilket syns på mitt ansikte då. Men därifrån gick det bara framåt. Så du har ett litet cut under ögat. Blir det något orosmoment eller för imorgon eller är det bara du bara går in och kör ändå? Nej, jag ska väl inte tänka för mycket på det. Och imorgon blir det derby mot Finland. Han har ett väldigt ryskt namn, din finska motståndare. Har du börjat fila på någon gameplan inför imorgon och vet du någonting om din motståndare? Jag har inte hunnit kika på honom ännu så det blir väl till att göra i morgonbitti eller ikväll. Så får vi se, men antagligen blir det väl en liknande gameplan. Blir det extra spännande att du möter, liksom, Sverige och Finland har ju ganska långt, vad ska man säga, en rivalhistoria mellan varandra. Är det någonting som motiverar dig eller är det bara ett nytt motstånd? Det är nog bara ett nytt motstånd. Jag har inte tänkt mig så mycket i sport överhuvudtaget. Så. Och förutom ögat då, hur känns kroppen? Det har gått 6 hårda ronder på 2 dagar. Det känns bra, det är ögat och sen så några bensparkar som jag åt som känns fortfarande, men annars är det chill. All right, missa inte det imorgon. Andreas Knutsson mot Finland. Stort grattis till vinsten. Lycka till imorgon. Tack.